väg ut till naturreservatet Kyrpannan, precis intill vägen, så ligger en labyrint som den här. Exakt vad sådana här labyrinter har använts till, det vet vi inte riktigt. Kan det vara till lek? Kanske någon fruktbarhetsritual, eller är de helt enkelt anlagda för att bringa god fiskelycka? Ja, som sagt, det vet vi ju inte. Men detta är ett perfekt utflyktsmål för den som vill komma hit, titta på labyrinter och fundera över vad människor som anlade dem egentligen tänkte.